Sötnos, hur är det egentligen? Jag ville bara ligga lite före med mackorna. Okej. Pappa sa att de skulle komma båda två. Ja, men då gör de säkert det. Gör de. Jag saknar bergen. Ja, jag saknar verklighet. Det kommer bli bra. Det kommer bli bra. Har fortfarande skitbra sex och inte klagar jag. Har nästan gått en månad och är lycklig som en dag. Fy fan vad jag är glad. Pappa nej, nej, satan, fan, pappa. Du ser bra ut. Jaha. Tack. Och vem är du? Kanske har jag gjort ett val. Kanske kan jag aldrig mer bli normal.